Ja, men gud, så du fick liksom möta den, du var mannen som fick möta en psykobrud. Ja, och sen så får jag ett samtal ifrån den här killen, eller ett meddelande tror jag, ifrån den här killen som jag träffade, och bara så här, alltså jag vet inte om det var sen på natten eller dagen efter, för att han bara, alltså hennes bror knackade liksom på här och frågade om hon var här. För att hon hade försvunnit. Jag bara, what? God morgon på er, mina undersåtar. Här har jag en till undersåte. Hej. Vad ska vi göra nu igen? Plocka blåbär. Ja, vi ska plocka blåbär i regnet. Jag kan inte låta lite regn hindra oss. Så idag blir det en lite mysig regnblogg sådär. Jag vill plocka blåbär, så kan vi göra blåbärspaj sen kanske. Vill du det? Nej. Du, det tror jag, när du får smaka på det sen. Jag hade en gång i tiden ett regnskydd till den här vagnen. Men det blev ett stort hål i den. Så att den gör ju typ ingen nytta ändå. Alltså det här området som vi är i här nu. Alla har så himla fina trädgårdar och fina hus. Mamma, jag vill köra en buss. Jaså? Är vi busschaufför? Det är så, det är väldigt såhär familjekvarter liksom. Tycker det är så fint. En dröm är ju att kunna bo så här en vacker dag. Okej, nu är vi i en liten skogsdunge här. Ja. Ska vi se om vi hittar lite blåbär då? Ian ville att vi skulle gå bort hit. Okej. Jag vill blåbär om dig. Vill du blåbär om mig? Men jag håller på att plocka till pajen, jag gubben. Du får ju plocka egna blåbär och äta. Du kan inte plocka så mycket. Jo, det kan du. Vad säger du nu? Det är bara att plocka. Här också. I den mörka skogen. I den mörka skogen? Du vill in i den mörka skogen nu, modig. Jag tar den här blåbären här. Liggjävlar. Liggjävlar. Det är bra igen. Ja, här fanns det massor faktiskt igen. Bra. Hitta en mysig liten dunge här. Alltså skogen är så jävla, alltså det är så mysigt. Ian säger att det finns abborrar i en pölen här, så nu ska han fiska. Jag kämpar med att hitta blåbär. Jag har ändå fått några stycken nu. Vilken abborre? Abborre. Den åkte i. Och det var abborren i igen. Ja, det är ganska mycket mygg här då. I skogen. Ska vi gå bort hit då kanske igen? Är mycket snabbare än den masken igen. Den lever sitt bästa liv nu, för att nu är det blött på marken och då kan den ta sig fram lättare. Tänkte vi börja ta oss hem nu. Vi har ganska mycket blåbär nu, så att jag tror att det borde räcka till pajen. Nu är vi hemma igen och håller på att koka lite potatis. Jag gjorde lite pannbiff igår. Det finns fortfarande kvar idag, så jag tänker jag kera lite på dadis. Däremot finns det ju ingen sås, kanske jag kan göra ny sås då. Kom igen. Så, nu ska jag kolla på dadisen. Det blir lite lättare för dig att äta.
Lanne som gjorde pannbiffen igår, de var så fin igår. Ja, och sen så... Tante är ingen... Och det är ingen gourmet. Ja, nej. Men hennes köttfärssås är en av de godaste maträtterna jag vet. Men det är det, hon är ju inte lika autistisk när det kommer som mig i matlagning. Det är inte så när du suger och äter, det sätter i halsen. Du tar en promenad till centrum att du äter kanske. Ja. Säger du nej då? Kan man grilla till bordet också, det är inte varje dag. Nej. Ska du sitta där igen? Eftersom att vi inte köpte vaniljsås, det får vi lov att göra, ja men vispa ner det istället. Det borde väl typ funka lika bra kan jag tycka. Ja, vi får väl se vad det blir med det här. Ja, det var ju minsta lagret där ni. Varför blir den så här? Alltså, ja. Fuck den då. Imorgon bara är mina hundersotar. Den här veckan börjar liksom med pissväder. Idag så kommer Ian tillbaka till oss. Förr i världen, när jag fortfarande var med i Drottninggatan podcast, så kom ju inte Ian till oss förrän på tisdagar eftersom att vi poddar på kvällarna. Idag. Vi bygger ihop den här sablasängen, för nu har vi fått extra skruvarna. När jag la ut den här bilden på Instagram så var det så himla många. Så skrev jag såhär, åh nu kan Ian äntligen få sin nya säng. Och så var det så himla många som bara, vad liten han sänger. Inklusive min pappa skrev det här, kan jag säga. Det är så riktigt en dad joke. Alltså att min pappa skriver det är rimligt. Men att fler skriver det är såhär. Mm. Nu ska jag plocka i ordning här inne så att det inte ser ut så här. Så att jag kan börja bygga ihop hans jävla säng. Och jag förra gången bara försökte skruva in en egen skruv som bara... Ja, jag vet. Nästa jävla sidjävel. Jag vet inte hur länge jag inte filmar, men så här långt jag kommer till att jag bara... Så fick det inte vara tvättställ här. Det är lite trångt bara. Så grejen är att jag tycker ju sånt här är kul. Jag gillar ju att bygga en jävla för det. Det är så jävla enkelt. Jag skruvar som om jag kommer från Skruvstad. Det blir precis skruvning. Vad blir det till mat idag? Det blir skruvade makaroner. Det finns ju en video, en jättegammal video om min kanal där jag bygger ihop en IKEA-möbel i min
första lägenhet. Jag tror jag bygger ihop en skrivbord om jag inte minns helt fel. Nej! Ut! Alltså, nej! Ut! Fucking, alltså du får inte vara getingar här, då får jag damp. Alltså nej, fuck. Fuck, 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 fuck. Ah, nej, fan! Alltså den är inne, jag får panik. Det här är Gud som straffar mig. Ja, jag tror det händer, it's happening. Är det nu jag står på domedagen framför Jesus? Nej, det är det inte. Alla, fan! Ja men alltså nu är det bra. Alltså in i hålen ska det vara så jävla svårt. Alltså fan, nu vet jag hur killar känner sig. Jävlar. Jag får panik med den jävla getingen. Ska du hjälpa mig? Ja. Så. Mm. Här ska vi passa. Men kolla här, kolla. Jag kan visa dig när du kan skruva. Får jag ta en verktyg? En verktyg? Får jag ta den här dig? Okej. Här, vill du skruva? Vill du skruva så här igen? Vill du leva på den? Nej. Här, titta så här igen. Man måste skruva man in den. Vill du leva? Mm. Kan man göra så här? Ja, precis. Så. Ja, ja. Mm. Typ. Ja, det här. En tejp. Jättestor tejp. Du kan slänga den i papperskorgen. Men jag får vara här. Nej, okej. Okay. Och den här, vad ska jag göra med dem då? Så då, vad snyggt. Här, det här är inte jättesnyggt. Jag tänker att man kanske bara klipper så. Och sen så när man liksom vill dra ut den när den är större sen så sätter man väl bara dit de bräderna igen antar jag. Man drar sig jättemycket för liten. Det kan inte ligga så här. Det går ju inte. Det här går ju inte. Han kan ju inte ha den här lilla madrassen i den här stora sängen. Det skulle du kunna göra. Det där är min lilla madrass. Ta någonting, typ lägga på så länge så har den ändå. Ja, precis. Den här! Wow. Alltså, ja, som sagt, ny madrass behövs ju, men så länge får vi. Mamma, platta den igen. Platta den igen, ska jag bädda? Den är bäddad. Okej, okay, vad fint. Tyvärr måste jag avsluta den här vloggen här för att jag har liksom klippt ihop den här så fort jag kan idag bara för att den här ska komma ut idag. Jag vet att ni inte kräver att det liksom ska bråttom ut, men det är bara för att jag vill ju hålla det kontinuerligt liksom. Släpper jag den idag så kan jag liksom bara fokusera på att göra ett helt nytt klipp imorgon till exempel. Så jag vill bara få det, jag vill bara försöka hålla någon typ av struktur i det här. Jag vill passa på att säga det också för er som inte redan vet. Jag har skaffat en Patreon. Jag kallar mina medlemmar för Patreon för sura patroner. För att det enda jag kunde tänka på när jag hörde ordet Patreon var just de här sura patrongodisarna. Av någon jävla anledning. Som sur patron så får du tidig tillgång till podden. Nej, det är bra, tack. Och även min och Krilles parterapipodd kommer att finnas på min Patreon nu. Så de kommer inte längre vara på Drottninggatans Patreon för er som har... För er som prenumererar på Drottninggatans Patreon enbart för att lyssna på parterapi. Så ska du se upp det medlemskapet om ni vill och så är ni välkomna att bli sura patroner. Nej, det är bra, tack, avsnittet som kommer upp på tisdag finns redan uppe nu för Patreons. Och även så här extra material, bonusmaterial, behind the scenes. Man kan ha en gruppchat, live gruppchat tillsammans med mig. Jag tycker det är jätteroligt, jag sitter och skriver med några där redan nu. Jag tycker det är så jävla kul att man kan ha liksom personlig kontakt med er på ett annat sätt. Och precis som medlem här på YouTube så får du tidig tillgång till alla mina videos också. Så på den fronten är det ingen skillnad på att vara medlem och Patreon. Men som sur medlem, nej, som sur patron så får du väldigt mycket andra förmåner också.
Så som tidig tillgång till poddar och annan typ av material helt enkelt. Så det finns en massa extra man kan ta hem där. Och det kommer att komma ännu mer förmåner på Patreon. Så känner du att du vill gå ifrån YouTube-medlem till Patreon så är du jättevälkommen att göra det. Du behöver inte känna att du både måste vara en medlem och en Patreon. Utan välj en av de två om du inte vill vara båda liksom. Men jag uppskattar ju såklart att du stöttar mig lite extra oavsett vad du väljer. Jag är jättetacksam för det. Så om du är nöjd med att bara vara en medlem på YouTube, där förmånen mer eller mindre är att du får tidig tillgång till alla mina videos, så kör vidare på det. För en 10 extra i månaden så får du mer förmåner på Patreon. Så vill ni stötta mig där, om ni inte redan gör det, så är ni jättevälkomna att göra det. Jag tycker att det är väldigt roligt. Men mer än så behöver jag inte informera om det. Tack så jättemycket för att ni har tittat idag. Så ses vi och hörs i nästa video, mina kära små surpatroner. Och glöm för bövelen inte att likea den här videon. Ge gärna den här videon en tumme upp. Det hade hjälpt mig något så extremt. Och glöm inte prenumerera heller. För det här är året vi når 200 000. Fattar ni det? Fattar ni det? Så tack så jättemycket för er. Så ses vi och hörs i nästa video. Hej då, vi ses och gör farväl. God natt.